Det började man inte förrän jag var över 50 år. Det beror på att jag hade inget särskilt för mig. Då blir det så. Jag gick mycket skog och mark, väldigt mycket. Och det hette allt möjligt. Och det kommer vid viss håll kunna se mycket när man letar i skogen så. Hur vet man att det som man hittar i skogen kan bli fin konst? För det har det ju faktiskt blivit med hjälp av dig. Ja, det är tur till att hitta och veta att det är. Jag kunde gå förbi själv i skogen. Jag vet var förbi i flera månader förbi en sak och så. När jag råkade sparka till det, då såg jag det först. Det ramlade isär. Det var gammalt, men då såg jag först vad det var för någonting. Och de träbitar som Einar hittat i skogen har med hjälp av hans flinka fingrar och fantasi förvandlats till allt från krokodiler och ödlor till smyckeskrin och pigtittare. Roligt när det är färdigt någonting. Och jag började på med tre år, men inte förrän det blev färdigt. Det var klockan vad hon ville. Hur gick det till när du gjorde de här sakerna? Vad använde du för redskap? Jag hade bara kniv och gammalt stämjärn och en bogfil. Den har jag mycket nöjt för. Du vet väl vad det är för något bogfil? Mm. Det är järnsåg egentligen. Vad är du mest stolt över när du tänker på alla de saker som du har gjort? Ja, det var en trekantig aske jag gjorde. Den var jävlig den. Det var omöjligt att nästan få den riktig, men det gick till slut. Jag hade fått femkant och sexkant och alla möjliga. Det var trekanten kvar. Och det, jag klarade allt till slut, men det var besvärligt. Måste man vara envis för att kunna jobba så här? Det är minst en för bara vara. Det är inte värst att bli arg på lönen i golvet. Det är många, det gjorde jag förr själv också. Ibland blev jag förbannad och slår till golvet. Nej, det går inte. Så när det krånglade, då rök flisorna hemma hos dig? Ja. Åkte i spisen. Du åkte i spisen? Mm. Einar har också målat mängder med tavlor. Och motiven ofta hämtade från Uddevalla. Men det här med konstskolor har han inte mycket till övers för. Och han har aldrig satt sin fot på en konstskola. Nej, det har inte gjort. Inte med rådet, jag inte vill ha varit där heller. När lärare så pass, de kan inte själva, för då gjorde de inte konstverk. De där, då är det bäst att tjäna pengar på. De har fina konstverk och blir kända, men de kan inte. Och så de lärare. Vad ska eleverna kunna då? Det säger sig alldeles självt att det fungerar ju inte så. Även om Einar inte målar längre så har han bestämda åsikter om vad som är fult och vad som är vackert. Och han tycker att vissa delar av centrala Uddevalla var vackrare förr. Det var lättare. Det, alltsamman, det var helt lättare på annat sätt. Och de här nya husen i det stället är jävligt fult. Det finns ett ställe som är fult i sån, det där Södergatan neråt där. Fy fan som det ser ut där. Att de har fått byggt på det viset någon gång, det förvånar mig. Med försvarsman ser och svart öder från ljus och från allt. Så om du skulle måla en tavla idag så skulle du absolut inte måla det? Det är inte det är. Då kan man ta kära och måla med när man ska ta det bäst. Vad vill du att de här människorna ska tänka som går omkring här och tittar på den här saken nu? Ja, det är svårt att säga vad de ska tänka. Det är inte gott att förklara. Och de hoppas att de får en liten nöjhet. Vad skulle du vilja säga till andra som tittar på dig nu och som
känner att såna här saker skulle jag också vilja göra? Ja, det måste sätta igång. Folk tror inte att de kan, och det är ju dumma det är. Jag kan inte göra någonting, men de har aldrig försökt. De försöker inte, så blir det naturligtvis ingenting. Att det blir dåligt i början, det är mycket möjligt, men det lyckas nog i alla fall.